Det är mycket på gång i Solna där man nu arbetar med att ta fram en ny översiktsplan. Jätteprojekt som nationalarenan i fotboll och Mall of Scandinavia står klara. Men den brännande frågan är bostäder i en kommun som räknar med att växa från dagens 75 000 till drygt 100 000 2030. Just nu har vi ungefär 14 000 bostäder i plan som är klara. Men med den takten vi pekar ut i översiktsplanen ska vi bygga ungefär 800 nya lägenheter per år. Mm. För oss är det viktigt att ha ett blandat bestånd. Vi har ju ganska mycket hyresrätter och vi har ganska mycket gamla bostäder, vilket gör att kostnaderna har varit låga. Vi kommer ju aldrig kunna gå in och subventionera mark eller liknande, för då varje gång vi gör det så gör vi avkall på infrastruktur eller andra investeringar som är nödvändiga. Gör vi. Men vårt stå till stacken är att bygga flera bostäder, vilket ger nya flyttkedjor hela tiden, vilket gör att i slutändan så blir det en bra billig bostad över till någon som behöver den. Ny infrastruktur är en viktig förutsättning för stadens planer. I den genomförda Stockholmsförhandlingen ingår exempelvis gula linjen, en ny tunnelbanelinje från Odenplan till Arenastaden via framväxande Hagastaden. Per Granfalk är dock inte lika tillfreds med det projekt som valts ut i Sverigeförhandlingen. Men att vi inte ens kommer med i förhandlingarna måste jag säga, det visar ett fantastiskt ointresse för utvecklingen av Solna från regeringens sida och det vi faktiskt gör när det gäller arbetsplatser, arbetsmarknad och liknande. Mm. Att man inte ens vill diskutera vidare en station som vi kommer förbereda i Hagalund och skulle kunna öppna. Men jag tror inte vi kommer släppa riktigt Hagalundstationen och vidare dragningen vid det, utan vi kommer ju fortsätta på olika sätt att lobba för den. Mm. Oavsett om vi är med i Sverigeförhandlingarna eller inte. Men ett chockartat ointresse från liksom regeringens sida att bygga vidare på gula linjen som vi aldrig hade kunnat förvänta oss. Ett annat bakslag för kommunen kom när Mark- och miljööverdomstolen upphävde detaljplanen för 600 bostäder vid Råstasjön. En stor del av motståndet där har handlat om de risker som nybyggnationen medför för fågellivet och den biologiska mångfalden vid sjön. Domen får dock överklagas, men kommunen har ännu inte tagit beslut om hur man ska gå vidare. Min inställning är rätt pragmatisk. Det vore såklart intressant för Sverige i stort och för alla som tycker att bostäder är viktigt att vi överklagar av principiella skäl. Å andra sidan så är frågan om vi ska ta den striden. Jag har hela tiden sagt att jag är mest intresserad av att få ett bra avslut mellan Råstasjön och det naturskyddsområde vi ska inrätta där och stadsdelen Arenastaden på ett bra sätt. Så jag ser inte något så här, att vi av principiella skäl ska överklaga kanske inte så där superintressant, även om det rent liksom utifrån ett byggperspektiv i Sverigeperspektiv vore bra om vi gjorde det. Men det viktiga för oss är att hitta en bra lösning på Arenastaden. Och då kanske inte överklagande är det bästa. Men vi har inte satt ner foten än där hur vi ska gå vidare.